1998 utsågs Margareta Winberg till jämställdhetsminister och det blev hennes uppgift att komma vidare i arbetet mot kvinnomisshandel. ROKS och regeringen var överens om att männens makt är orsak till våldet och måste bekämpas. Men regeringen ansåg också att behandling av våldsamma män är en del av lösningen. En uppfattning ROKS ser som farlig. Är det viktigt att den analysen inte får någon grogrund i Sverige? Ja, det tycker jag. För det här vet vi ju redan nu att det är ju väldigt många män som nappar på detta och vill tala sig varm för att det här är säkert framtiden, att vi ska använda oss av just såna här analyser och så och försöka och få till behandlingar av det ena eller andra sättet, och jag tror att det är förödande. Detta är en av ROKS mest kritiserade ståndpunkter. Att våld mot kvinnor bara kan förklaras ur ett perspektiv. Det så kallade könsmaktsperspektivet. Förklaringen är alltid att männen är överordnade kvinnorna. Att bekämpa alla analyser som inte ligger i linje med detta könsmaktsperspektiv är för ROKS något av det viktigaste i den feministiska kampen. Därför att då blir det liksom andra teorier de vill liksom försöka spesa upp det här i. Och så tappar vi makt- och könsperspektivet. Och sen så tror vi att vi kan få bort det med olika, jag tänker lite på det här med 10-stegsmodellen och sånt där. Och så har man inget könsmaktsperspektiv överhuvudtaget. Det är en stor fara. 1999 kom Socialstyrelsen hem från Kanada där man studerat behandlingsmodeller och sett lovande resultat. ROKS gick till hårt angrepp. I organisationens tidning kallades Socialstyrelsen för enfaldsstyrelsen. Man åkte från Sverige och till Kanada för att se hur mäns våld mot kvinnor fungerar, fast man hade en forrörelse som hade jobbat i över 15-20 år då. Och så tänkte man sig, vad konstigt att man går den vägen. Ja, då fanns det modeller där. Ja visst, det finns det. Det finns ju lite överallt modeller hur man ska jobba. Men varför inte? Alltså jag kände väl att man gick fel väg. Och sen så var det ju där att då kom man hem och så skulle man ha behandlingsmodeller för män. År 2000 fick Margareta Winberg i uppdrag att skapa ett nationellt råd för kvinnofrid. Här skulle all kompetens om våld mot kvinnor samlas. Rådet skulle bli en kunskapsbank för regeringen i kampen mot våldet. ROKS hade en självklar plats. Och med Margareta Winberg som ordförande fick ROKS chansen att flytta fram sina positioner och se till att rådet utgick från deras perspektiv. Margareta Winberg var väl införstådd. Män vill ha makt över kvinnor. Och mäns våld mot kvinnor är ett uttryck för att ha och bibehålla denna makt. Och där har du könsmaktsordningen. Män är överordnade, kvinnor är underordnade. Men det visade sig finnas ett hot mot ROKS perspektiv inom rådet. Ett av uppdragen var just att föreslå insatser för män. Och i rådet satt Elis Envall från Socialstyrelsen. Det var han som just hade rapporterat om de lovande behandlingsmodellerna i Kanada och USA. Och han var entusiastisk över utvärderingar som visade att mellan 65 och 80% av männen slutar slå. En egen rapport skulle ägnas åt de våldsamma männen och förespråkare för behandling bjudas in. Men Angela Busang gjorde allt för att undvika att behandling på allvar diskuterades som en möjlig väg för Sverige. Socialstyrelsens förslag till åtgärder bemöttes med en anklagelse om att man uppenbarligen inte förstått våldets orsaker. Margareta Winberg övertygades om att myndigheten gjorde motstånd mot könsmaktsperspektivet. Jag kan inte säga vad det beror på att deras medvetenhet var annorlunda än andra myndigheter. Det vet inte jag. Men det märkte vi själva när vi hade kontakter med Socialstyrelsen. Att det var på det viset. Och det diskuterades också i nationellt råd. På vilket sätt diskuterade ni det i nationellt råd? Därför det fanns bekymmer från vissa deltagare över detta faktum. Så istället för att kunskaperna om behandlingsmöjligheter kom till användning tillrättavisades Elis Envall. Socialstyrelsen måste förstå vad som är det rätta perspektivet.
Ja, för det är ju den officiella politiken och myndigheten lyder ju under regeringen. Så att det är klart att man måste anamma det. Det har gått 6 år sedan Socialstyrelsen kom hem med en idé om hur fler kvinnor kunde slippa våld. Sverige saknar fortfarande ett nationellt behandlingsprogram. Under tiden fortsätter utbyggnaden av behandling i Norge. Politiskt sett så har det ju varit stor stötte till den typ av verksamhet vi har drevet, och i det professionella miljö i Norge av behandlare och frivilliga så har vi också haft en väldigt kontinuerlig stötte. Och nu får den norska modellen internationell uppmärksamhet. När Europarådet samlades i Oslo i vintras var trenden tydlig. Våldet måste angripas från många håll och behandling är en förutsättning. I jämförelsen med Norge framstår det som att Sverige offrat behandlingsmöjligheten till förmån för könsmaktsperspektivet. Trots att Margareta Winberg säger sig vara positiv till behandling blev resultatet av Nationellt råds arbete bara en uppmaning att studera regionala stödprojekt och skapa en metodutveckling på nationell nivå. I Sverige säger vår regering att man ska ha ett könsmaktsperspektiv när det gäller mäns våld mot kvinnor. Vad säger ni i Norge om det? Jo, jag kan gott förstå det. Men vi måste se individerna. Och kvinnor det gäller ska ha rätt att välja sitt liv fritt. Männen ska också ha en rätt att komma ut av en ond cirkel. Så det att reagera skarpt mot män som slår, också strafferättsligt, som är en linje vi följer, och hvor vi är stränga, syns jag, står ju inte i motsättning till att ta den kunskapen in över oss så att vi kan hjälpa män slik att de inte slår. Vi har lov till att ha flera tankar i huvudet samtidigt. Han är en borgerlig politiker, den norska justitieministern. Och det är klart att det har funnits en tröghet inom borgerligheten att anamma könsmaktsperspektivet, att driva jämställdhetsfrågor. Och då kanske han är lite mer nöjd än vad den svenska regeringen är och än vad jag är. För jag är inte nöjd. Det tycker inte jag man ska vara när det inte är färdigt. När vi pratade om könsmaktsperspektiv så sa han att han talade just om att ha flera kompletterande perspektiv och sa att det är faktiskt möjligt att hålla flera tankar i huvudet samtidigt. Mm. Ja, visst, det har han så rätt så. Men man måste ju vägledas av något. Man måste ha en bred väg att gå på. Då ser man också de här små stigarna som kommer emot en. Visst. Men jag antar att han menar då att könsmaktsperspektivet var inte det allena rådande. ROKS hade vunnit en seger i behandlingsfrågan i Margareta Winbergs nationella råd och fler var på väg. Under senare år har ROKS uppnått status av en organisation få politiker vågar ifrågasätta. Huvudkontoret i Stockholm har framgångsrikt lyckats föra ut bilden av ROKS som den främsta experten på våld mot kvinnor. En uppgift som kommer härifrån har stor chans att snabbt bli en sanning. Ett tydligt exempel är uppgiften om hur ofta en kvinna i Sverige dödas av en man hon har en nära relation med. Det ska handla om kvinnofrid. Nästan varje vecka så misshandlas en kvinna till döds av sin man eller par. Det har ju nämnt siffror som 1 i veckan och så, men nu kommer jag fram till att det var 16 kvinnor per år och så har det sett ut nu de senaste 15 åren. Det innebär dessutom minskning om man jämför med 70-talet med ungefär 30%. Varifrån kom siffran om 1 per vecka? Ja, varifrån den kommer ursprungligen vet jag inte, men jag vet att man från Kvinnojourernas riksförbund förde fram den här siffran.